Kitchen. Välkomna till Babushkas Kitchen. Det nya programmet för dig som vill baka och laga mycket exklusiv mat. Jag heter Babushka och jag är den största primadonnan du vet. Ni ska vara mycket välkomna. Idag ska vi baka den fantastiska babushka kåtkakan. Ni hörde rätt, babushka kåtkaka. Det är helt fantastiskt och jag ska berätta hur man ska göra. Det är bara här på mitt program Babushkas Kitchen som ni kan få lära er att baka babushka kåtkaka. Då kör vi. Ja, vad behöver vi för att baka en babushka kåtkaka? Då ska vi ha en liten skål. En skål. Det här är ett helt nytt kök för mig. Mitt studiokök. Hoppsan. Kryddor. Hoppsan. En stekpanna. Det ska vi inte ha. Oh, gud. En skål. Skål. Här har vi en exklusiv skål från Duka. Jag kör bara med det senaste. Det är en kombination av Alessi och Duka. Så, då ska vi baka babushka kåtkaka. Och för att baka en babushka kåtkaka så måste man ha mjöl. Jag tycker inte om att ta i mjöl, men vi försöker. Vetemjöl. Man bakar upp den. Nej, inte bakar upp den. Man viker upp den. Så, öppnar den. Så. Och så stoppar man ner handen. Och så måste man känna om det är bra mjöl. Au! Äcklig mjöl. Så. Det var lite mjöl i kåtkakan. Nu tar vi extra. Hoppsan då. Där kommer städerskan sen till Babushkas Kitchen. Studiopersonal att städa upp. Vidare. Vad måste man ha i en babushka kåtkaka? Man måste ha något flytande. Och då kan man ta lite vatten. Eller som de säger på tyska. Wasser. Good. Det påminner mig när man kissar. Lyssna. Och ni kanske tänker så här, men hur vet hon hur mycket det ska vara i den blå skalen? Jag är babushka, jag vet allt. Jag ska bara fixa mina händer. Kommer snart reklampaus. Hallå och välkomna till Cabaret Moulin Primetime News med Babushka. Ikväll ska vi diskutera det som komma skall. Ah! In med bild. Det är hysteriskt. Cabaret Moulin, de är bara tre styckna nu. Hur ska det gå? Ni måste komma och titta. Den 7 september, då är det dags för Cabaret Moulin. Gud, mitt hår är alldeles för litet. Kom och titta. Så, nu har jag tvättat mina händer. Och nu har vi stoppat i lite mjöl och vi har stoppat i lite vatten. Vasser! Så roligt! Och så rör man runt här i skalen. Och nu för min babushka kåtkaka så är det mycket viktigt med alla ingredienser. Först ska man ta lite tonfisk och tomatbaguetteröra. Jag behöver en sked.
här är jag igen. Och så tar vi lite tonfiskbaguette-röra här i. Man kan tycka det är konstigt i en babushka-kåtkaka. Varför ska det vara tonfisk? Men jag säger så här. I tonfisk är det väldigt viktigt att man har... Nej. I kåtkaka så är det väldigt viktigt att man har tonfisk. Man behöver protein. Och så rör man runt. Det blev en konstig goja. Och sen, nästa ingrediens, det är från Heinz. Det är inte, man skulle kunna tro att jag är sponsrad av Tyskland, Heinz och Wasser. Ni ska ha vita bönor. Och kvinnor och flickor som tittar, var inte rädda. Ni bara öppnar och häller i så här. Hur gammalt är den här? Hallå? Den, går den, ja okej, okay. Förlåt, jag ska ha en sked också, den var okej, okay, den var inte gammal. Så man stoppar alla bönor här i så. Mm, det luktar så underbart, jag måste smaka. Jag ska lite till det här. Jag känner redan hur det ska smaka sexigt sen, babushka kåtkaka. Oh, mera. Mera. Så. Den skeden behåller vi. Vad ska vi? Den kan vara där i så länge. Så, och sen vispar man. Oppsan, nu försvann skeden. Så, man kan hitta den sen. Och sen, mina vänner. För att framhäva smaken i den här kakan, då tar ni kalvfond. Mm, det luktar kalv. Kalvfond. Så häller man i. Åh god, så får den genast lite färg också. Det är som två flugor i tre smällar. Och så rör man runt. Just nu ser man bara bönorna som tar över tonfisken. Och det är bra. Ni kan titta här. Ni ser här i. Ja. Det är, ni ser här. Ni ser så fin den är. Och så rör man runt. Nu, mina vänner, får man inte glömma att man ska ha lite sån här bakpulver från Fazer. Bakpulver från Fazer. Tar man lite grann bara. Så lite grann. Och så blir den genast mycket fluffig. Fluffig. Så. Jag ska bara plocka undan här. Så ni ser vad jag gör. Så, och sen tar vi det viktigaste, nästan viktigaste av allt. Och det är aioli chili. Jag älskar aioli. I med allting. Så. Så. Och sen nu ska man röra runt. Nu har vi stoppat i mjöl. Lite vatten. Tonfisk. Vita bönor, bakpulver. Och nu så ska man röra runt. Tänk på att det är mycket, mycket viktigt att man är hygienisk. Det finns inget värre än när man plockar och inte är hygienisk. Nu, mina vänner, är det viktigt med en av de viktigaste ingredienserna, senapsil. Och jag har senapsil här. Man stoppar i en bit. Och man stoppar in två bitar. Man ska inte vara snål. Man kan ta alltihopa. Det är senapsil. Den smakar. Sen blandar man i också något som heter skärgårdssill. För vi måste ha svensk kultur också med här i denna kåtkakan. Så, god, det blir konstiga fläckar i smeten. Spännande. Så, också för att spetsa till smaken lite så har vi naturligtvis min favorit, lite sprit. Bara lite grann. Senapsillen smakar mycket senap. Jag gillar inte senap så mycket, men det försvinner. Så nu ska vi spetsa till det. Så lite grann, bara lite så lite. Och så nu måste ni vispa. Vispa.
vispa. Vispa! Tillbaka till Babushkas kitchen. Idag håller vi på att baka Babushka kåtkaka med mycket, mycket muskört smak i. Jag har bakat och nu börjar smeten bli nästan rinnig. Så snart ska vi lägga den i form. Men först, jag har ju glömt det viktigaste. Vänta. Så, jag har glömt mitt förkläde. Jag måste ha förkläde när jag gör min babushka-kaka. Jag ska bara försöka knyta den här så glamoröst jag kan. Vänta. Good. Så. Hoppsan. Hallå, snälla. Vänta. Hejsan, nu är vi nästan färdiga med babushka kåtkaka. Men jag känner lite grann faktiskt ett ansvar mot er, mina tittare. Ni är så hedrade för att ni får titta på mig på er dator eller tv-apparat. Tänk när vi ska sända i hela Sverige, det blir fantastiskt! Men nu måste vi... Hoppsan, jag tror jag... Så, nu ska vi bara torka undan lite grann här. Här är lite rester och sånt snusk. Så jag ska bara ta ner det i smeten. Man ska inte slösa på någonting, det är så synd. Så. Så, jag säger hela tiden, det är bara den saken kvar. Men jag kommer ju på det massor med saker kvar. Det är gräddfil. Oh gud. Och så får man inte glömma att ta lite spets av smaken också. Ta lite grann extra. Extra. Så spännande det kan gå. Nu ska vi bara plocka undan och städa också. Och sen får man inte glömma och ta ajal i också. Så spännande. Så bara rör runt i lilla kåtkakan. Hoppsan så. Nu kom burken i. Hoppsan. Så bara spetsar vi med lite Bacardi. Hoppsan, Kuba. Nu mina vänner, tror jag vi är så färdiga. Jag tror vi har tagit allt. Nej! Det är ju glamorösa människor som ska äta också. Tar man glitter i också. För glittriga, glamorösa människor. Så, och så får ni inte glömma. Och tända ugnen. Hoppsan, så. Så med den tänd. Och så rör runt. Och gud, vilken röd färg. Det är som att äta vispgrädde. Men det måste spetsas lite också. Så, gud. Vem har tagit så mycket? Okej, okay. Hallå. Nu ska den in i ugnen. Ugnen.
Formen ska in i ugnen och där ska den förvandlas. Under tiden vi väntar på att den blir färdig, den ska vara i ugnen kanske 2 timmar. På grader 150-250. Ta vad det känns bäst för dig. Och så under tiden så skålar vi. Hallå! Välkomna tillbaka till Babushkas kitchen. Jag ber om ursäkt för innan om det blev lite för mycket för dig och din mage. Det är så att jag hade inte min medicin här, men jag har fått min medicin nu och jag mår bra. Nu ska jag hämta Babushkas kåtkaka, men först vi ska naturligtvis ta av den här som jag inte hittat. Den är god! Vänta, hallå, snälla, den är bort nu. Så elegant och exklusivt. Ska vi hämta kakan? Kåtkakan. Åh! Så fin den har blivit. Åh, titta så fin den har blivit. Det här är Babushkas kåtkaka. Och den är mycket enkel att laga. Och allting vi har vispat mycket, mycket hårt. Det blir så här elegant. Ser ni? Tack för att ni har tittat på Babushkas Kåt Kitchen. Nej, kåtkaka. Nej, Babushkas Kitchen. Tack och vi ses nästa gång. Och tro på mig när jag säger, när man äter mycket, då har man ätit för mycket. Tack, hej då!